Sommar och sol och värme njuter vi ju alla utav. Men inte en hund som blir lämnad instängd i en bil. Därför att det går väldigt snabbt att temperaturen stiger om inte rutorna är ordentligt neddragna. Det räcker inte med en liten springa. Helst ska man se till att man har en hundbur som man kan då låsa. Och så kan man ha bakluckan eller dörrarna öppna på något sätt eller hela rutorna nere. Så att det blir en ordentlig genomventilation. För stillastående luft där inne blir så snabbt varmt. Och kan leda till att hunden då får en snabb överhettning, blir dålig, kan dö. Det var ganska fort det här. Om man har sett ett äpple som ligger i framrutan på en bil så blir det stekt ganska snabbt. Så att vad man sen ska göra om man då misstänker att det här är någon som har stängt in sin hund, så kan man ju kanske slå sönder rutan, vilket är mycket om och men runt. Men man måste få ut djuret, man måste kyla ner det, men inte i ett iskallt bad utan långsamt kyla ner med kalla handdukar och få det till att komma till sans igen. Och är det minsta misstanke så kan man behöva åka till ett djursjukhus för att den kan behöva chockbehandling. För det här är ett verk som kan leda till döden snabbare än man tror. Men trots alla faror som finns på sommaren så ska vi i alla fall under årstiderna kunna njuta av att vara ute. Så det hoppas jag att vi gör.